Att folk, ni kan reglerna. För det första, för att det här racen måste starta så måste vi ha 2,500 tummar upp. Jajamän. Gör gärna en grej, tumma, så att vi kan starta. Förbannat också! Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt Lucky Block race här på... Aj. På min och din kanal. Jajamän. Ja, så är det faktiskt. Det här är ett lite speciellt race också från Toffe Backlund. Jag vet inte om du ser att det är Toffe här. Ja, men det ser ut som det är Toffe. Ja, men det är det. Jag är nästan 100 på att det är Toffe. Ja, men det är det. Hans huvud sitter ju där. Ja, men det jag säger, det är Toffe där. Ja, hans huvud sitter ju där. Ja, gott folk, det är ett lite speciellt Lucky Block race. För man ska hela vägen till slutet hämta en redstone-signal. Sätta redstone-signalen här och då har man vunnit. Ja, och då händer det massor med grejer här och jag vet inte om den plingar, men någonting inte händer. Vi kan säga att alltså satt redstone-signalen här vinner helt enkelt. Ja, det tycker jag. Det blir väldans bra. Ska vi dra ut här ute nu eller? Ja, men. Oh, du! Ja, jag den här ser... påminner lite om den här snurran som var i Lustiga huset på Liseberg förra tiden. Att det tände lamporna då? Nej, att det snurrade lite, men det gör det ju inte. Skitsamma. Ja, det är faktiskt skitsamma. Gott folk, ni kan reglerna. För det första, för att det här racen måste starta så måste vi ha 2,500 tummar upp. Jajamän. Gör gärna en grej, tumma, så att vi kan starta. Sen så får vi använda kill, vi får använda checkpoint, vi får använda difficulty, vi får använda vad vi vill egentligen. Ja. Mer eller mindre. Ja. Spawnpoint får vi också använda göra. Jajamän. Så. Men du, vi startar inte för de har tryckt tumme upp, va? Ja, men de har tryckt sina tummar upp nu så vi kan börja. Har vi gjort det? Ja, ja det gör vi. Ja, 3, 2, 1, 0! Nu! Nu jäklar. Oh. Exploduttat det nu, det första du gör. Oh, vad är det här för någonting? Pick one. Pick one, then continue forward. Oh. Jag tar 2. Jajamän. Oj! Fan. Oh. Men, aha! Okej, det innebär att man inte behöver ta alla lucky block då. För man kommer ju automatiskt missa några lucky block, eller hur? Det är oklart. Jo, det gör man ju eftersom att den teleporterar den till en ö. Ah, alltså det är försten som... Nej, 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 nej. Teleport back to trade. Det var TNT precis framför. jag vet. Jag är lite osäker på den här banan, men det blir säkert bra. Det blir skitbra. Då tar vi den här men, antar jag. Ser du att det är Obsidian under med? You picked the good one. Vilken då? Vilken härlig dag. Tjalalala. La la la. Eller? Nej, jag hamnade. One is good, one is bad. One is good, one is bad. Så ja. Så ja! Nej. Det är mycket lama där. Lamo? Lama, lama. Vad sa du? Ja, sa jag. Oh, en sån. Nej. Den. Ooh. Holy macaroni. Jag ser det samma. Kan jag snälla inte få någon skit här? Åh, TNT! Ah! Whippy! Ja, det är jag. It's du är över på min sida nu. Ja. Det är inte bra. Nej. Checkpoint. Är det nej! Det? Hur fast ska man... Ah, man ska ta sig så här. Oj, jag kommer dö nu. Kommer du? Åh, TNT hos dig nu! Nej! Så. Bugg! Vadå för bugg? Jag sysslade med det. Nej, men jag fick en bugg. Det här är bara dumt hos folk, för det tar bara massa tid. Gud... TNT bakom dig! Ja. Det är du som håller på och skjuter hela tiden. Ditt nej. As! Nej, fy fan, ta det! Åh!
Oroligt, oroligt. Hur går det för dig, Whippet? Ja, alltså det går inte så bra längre. Det är någon som håller på att skjuta på mig. Var är du någonstans då? Är du... du... ah, du är där i. Du är där nere. All right. Ja. Är det sånt på den här banan? Vadå? PvP. Det är lite, det som är lite förbannat. Det som är lite vidrigt är att jag har inte... Jag har inte fått några... Vad har du inte fått? Jag väntar lite på det. Jag har inte fått några pilar, du vet. Så jag har inte kunnat göra någonting. Jag når inte det där. Jag har ju liksom hur många pilbågar som helst, men jag har inga pilar. Har jag någon TNT då? Den där. Oh yeah. Kul kille. Kul kille. Men du, hur fasen tar vi oss tillbaka här nu? Ja du. Tänk, du hade ingen pilar du va? Nej. Men du har säkert en enderpärl eller någonting. Nej, jag har inte det. Du är säker på det? Ja. Shit! Du har pilar dock. Du får fan inte använda dem nu. Åh nej. Nej. Oh. Har jag långt kvar, Whippet? Nej. Du är säker på det? Jag har inga enderpearls, jag har inga pilar, jag har inget sätt att ta mig fram snabbare tyvärr. Du är säker på det? Ingen elitare heller för den delen. Fan vad irriterande! Nu jävlas du bara. Nej! Ja! Nej! Vi har ingen checkpoint här ju! Jo! Förbannat också! Whip it. Nej! Shit! Åh! Så! Gud, hjälp mig du vet! Hur fan vad bra det var! Oh shit! Alltså, det gick ju skitfort ju! Sjukt ändå! Oh! Jajamän, nu är det... Nu är det PvP-andet, men för fasiken alltså! När man inte kan ha, när man inte får någon lucky... När man inte får några enderpearls... Och när man inte... De här raketerna dock. Nu ska jag se vilka raketerna ligger under. Music. Ja, de är... Environment är de. Köpa grejer här. Oh. Men dödar du han nu? Shit. Det här var ju... Fan, vilken upphämtning jag slutade. Det trodde du inte. Jag var ju lite det trodde du inte. Alltså. Rätt kockig var det i slutet. Ja. Vänta nu. Här uppe finns det ju mer. Ja, men det är ju de om du väljer andra då. Men då får vi ta dem också då ju. Ja. Boom. Nej. Oh! Vi är inte riktigt... Vi får ta alla tre då ju. Ja, alltså där. Grejen är att den är... Jag tror att jag har tagit alla nu. Ja, jag har tagit alla tre. Har du gjort det nu? Ja. Yep. Du har en som... Du har ett block kvar. Jag har en kvar. Ett block kvar där. Vad roligt! Du har ett block kvar där. Jag har ju en här uppe med. Där har jag. Nu. Vad har du nu hittat för något? Ingenting. Har du hittat något annat kul nu, eller? Whip it. Ja. Ditt trollverk. Åh! Ja, äntligen så fick jag några pilar. Nej! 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 Hej på dig! Nej! Nej! Hahaha!
Nej! Ja, du såg mitt lilla huvud sticka upp där. Ja. Vad är det där så? Hallå? Hej, Whippy. Vad fan, vad var det för lucky du vet? Smaka på den här då. Vad är du någonstans nu då? Det var du inte beredd på. Nej, du står bakom hörnet där. Var är du nu någonstans då? Säger ju inte jag dig. Jag ser ju dig, det bara smattrar här inne. Jajamän. Jajamän. Vänta nu, har vi börjat PvP-andet? Jajamän. Har vi börjat PvP-andet? Ja. Okej. Okej. Nej, men du, vänta lite. Nu kan vi börja. Nu kan vi börja. Nu. Jag måste äta upp lite här nu. Ah. Så. Har du någon sån här Bob's Heroes sword med, vet du? Come at me, bro. Var det därför du dödade den åsbären? Ah. Oh. Och så skjuter jag ut nya såna. Var är du någonstans då? Säg inte jag till dig. Du är inte här. Jag är själv här bland... Är du det dock? Va? Är du själv? Är jag det? Ja, ah, är du det? Någonstans är du. Titta upp. Här har du mitt svärd. Oh, jävlar, jag ramlade ner. Jag slängde ner mitt svärd. Aj! Nej! Det går inget bra för dig, Jinx. Nej. Ha? Usch. Här ute är det lugnt. PvP-andet är kanske inte din grej. Nej, det är inte det. Jag har ju inga grejer, eller ju. Nej. Här. Va? Jag vill också ha mer pi... Vart tog du med? Aha! Oh, nej! Nej! Är du i nedre nu? Fan också! We need to go deeper! Det var inte meningen. Nej. Det här är ju sjukt irriterande om jag har kommit... Vad är det någonstans då? Här. Där är du. Man skulle kunna säga att jag har vann den här PvP-matchen, gott folk. Det gjorde det. 4 eller 5 raka, jag vet inte riktigt. Nej. Gott folk! Glöm inte att lämna fet tumme upp. 2500 tummar satsar vi på som vanligt. Kommentera, prenumerera, kika in morgondagens avsnitt. Så ses vi där. Ja, ah, gör vi. Ah, hej då. Aj. Ja, jag är tvungen att ta sista killen. Så. Ja, fan.